Idag hissades NATO-flaggan vid Riksdagshuset i Stockholm och Sverige har nu varit medlem av Nato i en dryg vecka. Jag blev ombedd av en lyssnare att göra ett program om Nato. Vad är egentligen den historiska bakgrunden till NATO-medlemskapet? Varför finns Nato och varför uppstod alliansen en gång i tiden? Och varför har Sverige fram till nu varit alliansfritt? Om det handlar det här avsnittet av Expedition Historia. För att förklara det får man gå mer än 200 år tillbaka i tiden till perioden då Napoleon la under sig i stora områden i Europa och krossade det ena riket efter det andra innan det vände och Napoleon besegrades. Vid den här tiden var det skiftande koalitioner och allianser och lojaliteter. Men de båda huvudsakliga kontrahenterna var Storbritannien och Frankrike och det var på samma sätt under hela kriget. Det var vid den här tiden som Sverige förlorade Finland. Det skedde 1809. och Det skedde genom att den ryske tsaren bytte sida i kriget och under en period hade varit allierad med Frankrike. Den svenska kungen Gustav IV Adolf var en svuren fiende och motståndare till Napoleon. Mycket för att Napoleon personifierade den antirojalistiska stämningen som rådde efter franska revolutionen men också för att franska soldater hade gått in i förstendömet Baden den svenska drottningens hemland, och kränkt Badens neutralitet. Av de här anledningarna var Sverige på samma sida som Storbritannien och 1807 gav Napoleon klartecken till tsar Alexander av Ryssland att han kunde gå mot Sverige. I kriget 1808–1809 var Sverige riktigt illa ute. Ryssland tog halva landet, alltså dagens Finland och i söder, i Danmark, stod den franske generalen Jean Baptiste Bernadotte och avvaktade en order att få gå över sundet och ta Sverige söderifrån. Det blev ingen fransk invasion, men Finland gick för alltid förlorat för Sverige. Det här ledde till en statskupp där den svenska kungen Gustav IV Adolf blev fängslad och landsförvisad. Sverige fick en ny regeringsform och året efter fick Sverige även en ny kronprins. År 1810 blev Jean Baptiste Bernadotte, alltså generalen från Frankrike vald till kronprins av Sverige. Det hade egentligen ingenting att göra med att han ledde den här invasionsstyrkan som var menat att gå in i Sverige söderifrån utan hade andra orsaker. Men valet kom att förändra Sveriges hållning. För Jean Baptiste Bernadotte deltog sen i striden mot Napoleon sin tidigare kejsare. Men istället för att som kronprins gå mot Ryssland i försök att ta tillbaka Finland så bestämde han sig för att tvinga in Norge i en union med Sverige istället. Efter det sista kriget som Sverige varit inblandad i mot Norge 1814 beslutade kronprinsen, som sen kallades Karl den XIV Johan, hans svenska namn alltså, att Sverige skulle vara alliansfritt. Erfarenheterna från Napoleonkrigen, att olika allianser kunde leda till att länder krossades, gav den här grundinställningen att Sverige borde stå utanför militära allianser. Neutralitetspolitiken betydde alltså att Sverige skulle vara alliansfritt i fredstid i syfte att kunna förbli neutralt i krigstid. Under perioden från Karl XIV Johans tid vid makten fram till idag så har Sverige flera gånger under årens lopp varit på väg att lämna neutralitetspolitiken. Exempelvis under Krimkriget på 1850-talet då Sverige ville gå med i kriget på Storbritanniens och Frankrikes sida mot Ryssland men inte han kom med i kriget innan det tog slut. Och när Danmark angreps av Tyskland 1864 så ville den svenska kungen Karl XV skicka svenska soldater till Danmark. Även när Tyskland angrep Frankrike så ville Karl den XV skicka soldater. Det som dock format Sveriges vilja till alliansfrihet i modern tid är vårt ställningstagande under andra världskriget. På 1930-talet var det många länder i Europa som ville vara alliansfria för att kunna förklara sig neutrala i krigstid. Och Det var ju ingenting konstigt eftersom det ju var militära allianser som bland annat hade lett fram till första världskriget då länder hamnade i krig bara för att de hade haft löften om att ingripa på deras allierades sida. Det här var dock något som Adolf Hitler och Nazi-Tyskland utnyttjade. Hitler hade hela tiden siktet inställt på att starta ett krig mot Sovjetunionen för att på så sätt krossa vad han menade var den judiska bolsjevismen. Men han kunde förstås inte gå till angrepp direkt mot Sovjetunionen för det hade ju varit lika med självmord i början av kriget. Så Istället började han flytta fram sina positioner redan på 30-talet för att lägga under sig land efter land. Han började med Österrike och gick vidare mot delar av Tjeckoslovakien där han faktiskt fick Storbritanniens hjälp att lägga under sig stora områden som tillhörde Tjeckoslovakien men där det enligt Hitler fanns tysktalande som borde få komma hem till det tyska riket. Den här politiken lyckades Hitler med eftersom Storbritannien på det här sättet försökte blidka den tyske diktatorn. Men det hjälpte inte. Tyskland stannade inte utan tog hela Tjeckoslovakien i början av 1939. Och efter det var det Polens tur. Hitler ställde krav att staden Danzig, dagens Gdansk, borde införlivas med Tyskland och att Polen måste släppa ett landområde väster om Gdansk, där Polens hamn vid Östersjön låg. Men Polen vägrade och Tyskland gick till angrepp den 1 september 1939. Därefter invaderade Nazityskland och Adolf Hitler rader av neutrala och alliansfria länder. Danmark, Norge, Nederländerna och så vidare. Sveriges försvar var i dåligt skick i början av andra världskriget. Detta efter nedrustningar under 1930-talet. och De befästningar som gjordes snabbt under 1939 och 1940 bland annat här i Ystad, runt Skånekusten hade troligen inte stått emot en tysk anfallsstyrka. Den svenska statsministern Per Albin Hansson menade i tal att ”vår beredskap är god”. Det var den inte. Sverige var alliansfritt och förklarade sig neutralt under andra världskriget men agerade ändå på ett sätt så att neutraliteten kan ifrågasättas. Sverige sålde järnmalm och kullager till tyskarna och lät även tyska soldater utnyttja svenska järnvägar. Men Sverige höll sig utanför kriget. Mycket handlade om undfallenhet och tur. Men också att regeringen höll ihop och att folket visade försvarsvilja. Neutralitetspolitiken blev till ett nationellt kitt och marknadsfördes efter kriget som ett framgångsrecept. Ute i Europa sprack den allians som hade besegrat Hitler och Nazityskland under andra världskriget eftersom Sovjetunionen blev allt mer aggressivt och började sätta press på de länder som diktatorn Josef Stalin ansåg borde bilda buffertstater mellan västländerna och Sovjetunionen. Stalin resonerade att ju fler kommunistiska länder som omgärdade Sovjetunionen, desto bättre och det ena landet efter det andra tvingades gå med i det Sovjetstyrda östblocket. Ett exempel är Tjeckoslovakien, där en kommunistisk kupp 1948 bidrog till att landet blev allierad till Sovjetunionen. Andra exempel är Polen, Rumänien, Ungern och givetvis den Sovjetstyrda ockupationszon som med tiden skulle bilda staten DDR, Östtyskland. En viktig historisk händelse som låg bakom att västmakterna, alltså USA och dess allierade, bildade Nato var Sovjetunionens blockad av Västberlin 1948. De brittiska, franska och amerikanska ockupationszonerna i Berlin låg som en ö inne i Sovjetstyrda zoner. Under en period på ett år försökte Stalin att utsätta Västberlin för en blockad så att alla varor till staden stoppades. Tanken var att svälta ut Västberlin och tvinga bort västmakterna. Under ett års tid fick Västberlin alla sina varor genom flygtransporter. För västmakterna blev det här till ett uppvaknande. Den tidigare allierade, Sovjetunionen, stod nu i begrepp att göra det som Hitler gjorde, alltså ge sig på alliansfria länder och inflyva dem i en maktsfär. Allt för att utnyttja deras svaghet till att göra dem till marionetter och lydriken. Därför bildades Nato 1949. Varför gick då inte Sverige med i Nato redan 1949 från starten trots att landet fick en inbjudan att gå med i försvarsalliansen? Utåt sett var det ett sätt att försvara ställningstagandet under kriget att alliansfriheten och neutraliteten var det som har hållit Sverige utanför kriget. Men det verkliga skälet var Finland. Sverige gjorde bedömningen att om Sverige hade gjort samma sak som Norge och Danmark och gå med i Nato då hade pressen från Sovjetunionen på Finland att tvingas gå med i östblocket ökat. Men i och med att Sverige inte gick med i Nato så kunde Finland förbli en västlig demokrati och neutralt och alliansfritt precis som Sverige. Det var också Finlands beslut att gå med i Nato under 2022 som fick de svenska politikerna att till slut bestämma sig för att lämna alliansfriheten och neutralitetspolitiken och lämna in en ansökan om ett NATO-medlemskap. Och nu, 2024, har Sverige alltså gått med i försvarsalliansen Nato. På många sätt är det givetvis stort och historiskt eftersom alliansfriheten föddes för 200 år sedan. Samtidigt så är det enligt min mening något överdrivet att låta påskina att det hela varit ett aktivt val under 200 år. För under dessa 200 år, vilka försvarsallianser skulle Sverige ha gått med i? Det har inte funnits någon liknande allians som Nato som omfattar demokratier i Europa. Tidigare militära allianser har varit bilaterala överenskommelser mellan länder där man lovat varandra militär hjälp i händelse av krig. Sverige hade ju knappast kunnat gå med på Tysklands sida under första världskriget. under andra världskriget, vilken allians skulle Sverige ha anslutit sig till? Och svenska kungar har som sagt flera gånger under den här perioden försökt att komma med och delta i krig. Så neutralitet och alliansfrihet har varit en realpolitisk lösning under de här åren. Det här var ett extra avsnitt av podden Expedition Historia som handlat om bakgrunden till Sveriges NATO-inträde. Tack för att du har lyssnat. idag.